Mitt liv är som en tung bagage, puttet ner i en stor tung koffert som ingen vill gå runt och bära på. Så det har varit min hemlighet. Mitt liv har varit ett helvete på jord. Ingen glädje har gjort mig glad. Jag har blivit trucket ner i dritt som har knust mitt hjärta där. Så. Mitt liv har varit utan goda vänner. Sitter här med denna obehag i mig, med dålig självbild i världen, som jag inte stolar på någon längre. Denna historia är inte om mig, men om en så vacker kvinna som nu har fått mitt hjärta till att bråta av medlidenhet. För denna vackra kvinna har fått vite noe om mig. För jag har också fått uppleva det samma helvete på jorden.